Det regnade i Kärrdal dagen före midsommar. Man ska inte rota i det gamla, sägs det. Men ibland måste man. Man måste avsluta saker. Till exempel berätta slutet på en historia om man en gång börjat berätta. Det här är historien, och ni kanske minns den. En ung, dittills framgångsrik kvinna i kommunen. Hon var samordnare för fältfritidsledarna i Sollentuna. Hon skrev ett brev och gick till vad man måste säga i ett ganska våldsamt angrepp mot sin närmaste chef och chefen för kultur- och fritidskontoret. Hon skrev till kommunstyrelsen också, och då blev brevet offentlig handling. Kvinnan heter Johanna Brixander, och hon skrev att hon ville ha arbetsordningen utredd på sin arbetsplats. Så här formulerade hon sig i sitt brev till kommunen. Jag önskar att man nu gör en grundlig och objektiv utredning av arbetsplatsen, den arbetssituation som råder och hur ledningens agerande är. Det här rullade igång en händelsekedja som började med ett protokoll som bekräftade att Johanna nu var avstängd från sin arbetsplats med stöd av en paragraf 10 och moment 2 i något som heter allmänna bestämmelser. Är arbetstagare på sannolika skäl misstänkt för eller bevisligen skyldig till svårare fel eller försummelser i arbetet, brott som kan medföra fängelse eller svårare förseelser utom anställning, har arbetsgivare rätt att i avvaktan på slutligt ställningstagande avstänga arbetstagaren från arbete. Och sen står det också, avstängning kan ske om det i övrigt finns vägande skäl. Närvarande vid det här mötet som protokollförts, det var Johannas närmaste chef, representant för personalavdelningen och en från det lokala facket. Johanna var inte närvarande, och syftet med avstängningen var att skapa utrymme för att utreda omständigheterna, stod det. Johanna begärde utredning av sin arbetsplats. Istället blev hon själv föremål för avstängning, utredning och till slut avsked. Nu var det dags att ställa frågor, och de ställdes till de folkvalda och till deras tjänstemän som hade ansvaret för ett år sedan när det här inträffade. Men alla fyra tillfrågade herrar svarade i likalydande e-postmeddelande. Detta rör enskilda personer, och för min del kommer jag inte att kommentera något som har med detta att göra. Men frågorna var allmänna och kolliderade inte med några sekretessregler. Men några svar blev det inte. Har du lämnat Sollentuna bakom dig nu? Ja, det har jag faktiskt. Och jobbar i? Nu jobbar jag i Järfälla som fältarbetare. Ungefär det jobb du hade i Sollentuna? Ja, ungefär. Fast nu jobbar jag åt socialförvaltningen istället för kultur och fritid. Jag tänkte vi skulle gå igenom lite av dina upplevelser i och med din uppsägning härifrån. Du krävde en utredning. Jag krävde en utredning av mina närmsta chefer. Därför att jag tyckte att de hade agerat helt felaktigt gentemot mig. Så det slutade ju med att jag blev utredd. Hur funkade det med det lokala facket här under de här första momenten? Ja, om man ska säga som jag tycker, de kunde ju nog agerat lite mer kraftfullare vid första taget. För det här är en ganska allvarlig sak som kan hända en anställd. Så då tycker jag nog, jag tycker de kunde agerat mycket kraftfullare från första början. Ärendet på fackliga sidan flyttades till regionsnivå. Blev det någon skillnad i den service du fick där? Nej, jag måste nog säga, jag tyckte som nästan hela tiden så kändes det som att de hela tiden ville att jag skulle godta kommunens anbud hela tiden. Och jag förstod inte riktigt varför, för de tyckte ju själva att jag inte hade gjort något fel. Så att jag kände inte riktigt att jag fick nog hela tiden propsa på att de skulle liksom göra sitt jobb för min skull. Jaha, och när regionen hade gjort sitt, då flyttades ärendet till kommun och landsting, alltså Sveriges kommun och landsting, SKL, till några jurister där. Vad hände där? Ja, de SKL företrädde kommunen, och de gick då emot rättsskydd då, som företrädde mig.
Okej, då hade du flyttat till rättsskydd. Vad är det för instans då? Ja, det är ju en, alltså då är det jurister som de hyr in från förbundets sida. Så då hade facket kallat in experter. Och så kom du då till arbetsdomstolen till sist. Precis. Och där väl på plats så gick vi igenom alla fakta och mitt ombud ytterligare återigen efterfrågan efter den här utredningen då, som de skulle haft som stort underlag till avskedet av mig. Och då säger förvaltningschefen att den biten kan vi stryka, för det finns ingen utredning. Den utredning som skulle ha gjorts när du var hemma gjordes inte? Nej, tydligen inte. Och inte sen heller? Nej, den på... Och du blev avskedad på en utredning som inte var gjord? Den så kallade utredningen som de påstår ska ha varit för att jag gick och pratade hos företagshälsan 2 gånger. Företagshälsan har uttalat sig och nej, sagt de har att... inte uttalat sig någonting, utan det här var kommunen, deras bedömning. Det finns inget papper från företagshälsan? Det finns inga papper eller någonting. Utan jag gick och pratade hos företagshälsan för att under den här tiden när det var som jobbigast. Det hade de som underlag att... att jag inte var lämplig på arbetsplatsen. Var det inte så också att du ville ha kopplat in företagshälsan mycket tidigare? Då när det blev, var som tjafsigast nere, så sa jag till min närmsta chef att ska det bli någon bättring så tycker jag att man ska få in företagshälsan så vi kan få en handledning. Men det var inte av intresse. Och sen kommer domen i arbetsdomstolen då? Ja, det blev ingen dom egentligen, alltså, det blev ju ett förlikningsavtal. Eftersom jag satte ett bud på att de skulle ta tillbaka avskedet. Du ville ha tillbaka avskedet. Det säger du förresten i en intervju som vi gjorde här just för det, nästan snart ett år sedan. Ja. Och då sa du så här. Jag får tillbaka och papper på att jag har inte gjort något fel. Det är liksom min. Om jag någonsin ska kunna liksom få en upprättelse så är det den vägen. Du vill att Sollentuna kommun ska erkänna att de har gjort fel? Ja, det vill jag. Blev du återanställd? De fick ta tillbaka avskedet och visa att det var faktiskt de som hade gjort fel. Och betala ut en årslön. Jaha, kolon, nytt stycke, sammanfattning. I och med att de tog tillbaka avskedet så fick jag min upprättelse. Att jag inte hade gjort något fel. Och hur har du mått det här året? Ja, gud. Det har inte varit det bästa. Kan jag inte säga. Men som sagt, jag var borta ett tag och sen så fick jag jobb relativt fort ändå. I en ny kommun. Så vågade anställa dig? Ja, kan du tänka dig? De vågade faktiskt det. Det går ju inte att undvika en reflektion ungefär så här, att vad händer med en person som inte har din styrka och din privata plattform, en trygg familj, en man som stöttar dig. Vad händer med dem i en sån här situation, måste man fråga sig. Ja, jag har frågat mig det många gånger och jag kan ju bara säga att jag önskar att Hamnar folk i den här situationen så önskar att det inte skulle ta en sån här lång tid. Utan att facket faktiskt skulle agera mycket, mycket tidigare än vad... Eller agerat kraftfullare tidigare. För att det är ju som du säger, det finns många som absolut inte skulle orka. Utan tvivla fortare på sig själva. De ska få det stödet mycket, mycket snabbare än vad egentligen jag fick. Här tycker jag man har fått kämpa stenhårt hela vägen själv. Lokaljournalisten.se kommer att inbjuda representanter för Sollentuna kommun och fackföreningen Kommunal för kompletterande information och frågor.